Det här är Q-Gate och det är mer än ett intelligent vägguttag. Det är ett uttag som du kan styra på distans från din dator eller från din mobil via appar. Och apparna gör det möjligt att ändra en rad olika funktioner och ändra uttagets beteende on the fly. När du vill, var du vill. Häng med ska jag berätta mer. Q-Gate, det här lysande uttaget på bordet, det är ett eluttag med inbyggd GSM. Men det är mer än ett vanligt vägguttag som kan styra av och på genom att skicka sms till det. Q-Gate, det styrs nämligen via appar och de här apparna gör det möjligt att förändra funktionen när helst du vill. Ena stunden kanske du vill tända och släcka en lampa, nästa stund vill du övervaka energiförbrukning, nästa stund vill du styra temperaturen inomhus, nästa stund vill du ha den att skicka ett larm om någon bryter sig in i din bostad. Nästa stund vill du styra TVn av och på. I nästa stund kanske du vill mäta energiförbrukningen över tid. Och därefter kanske du vill placera det här hos någon av dina nära och kära för att höra att de mår bra. Q-Gate har en rad olika sensorer inbyggda. Den kan mäta energiförbrukning, den kan mäta temperatur, den kan mäta ljusförhållanden och den kan uppfatta ljud. Och alla de här sensorerna går med hjälp av olika smarta appar att utnyttja på olika sätt. Om någonting avviker från det normala, då meddelar sig Q-Gate med dig. Och den kan skicka uppdateringar till din Facebook-sida, till Twitter, den kan skicka e-post och den kan även skicka sms. Du kommer i kontakt med Q-Gate enklast direkt från din smartphone, via din surfplatta eller via din dator. Q-Gate levereras med ett förbetalt SIM-kort. Det här SIM-kortet det har roaming mellan de tre svenska operatörerna Telia, Telenor och Tele2. Du behöver inte tänka på vilken operatör du ska använda. Du behöver inte tänka på att installera något SIM-kort. Du får enheten färdig med SIM-kortet installerat. Det är dessutom förbetalt det här SIM-kortet. Så att så länge som du håller dig till att använda appen på din smartphone, din surfplatta eller din dator så är all kommunikation med enheten kostnadsfri. Kommunikationen med enheten är kostnadsfri under hela produktens livslängd. Vill att enheten ska skicka sms till dig, då får du betala trafikavgiften. Men som sagt, så länge du håller dig till appen så tillkommer inga ytterligare kostnader. Och tack vare att enheten har inbyggd GSM så kan du installera den var som helst utan att tänka på om du har ett wifi-nät, om du har tillgång till bredband eller någonting annat. Finns det GSM på platsen, då finns det möjlighet att få funktion. Nu har vi Q-Gate inkopplad i det här vägguttaget framför mig, men jag tänkte att vi skulle börja från början och se hur det går till när du får enheten skickad till dig. Q-Gate levereras i den här svarta lådan. Du lyfter av locket. Här längst upp så finns det en installationsinstruktion och här finns själva Q-Gate. Och på framsidan kan du koppla in en elektrisk förbrukare och på baksidan kopplar du den till väggen, helt enkelt, där det finns ett lämpligt vägguttag. Q-Gate har även inbyggd trådlös kommunikation och har möjlighet att kommunicera med sensorer. Dessa är under utveckling och kommer att lanseras senare. Du kopplar helt enkelt in Q-Gate i ett vägguttag och du ser att den här dioden på sidan först lyser ljusblått och sedan blinkar den svagt ljusblått. Och det gör den medan den etablerar kontakt med nätet. När enheten är uppkopplad och det här kan ta upp till en minut så lyser den med fast grönt sken. Då är det dags att registrera din enhet på nätet. Ta fram din dator och logga in på qgate.com. På den här webbsidan så ska du ange bland annat det serienummer som står på kartongen och dina kontaktuppgifter för att kunna idriftsätta enheten. Vi väljer att klicka på register. I bästa kopprogramstil så har jag redan skrivit in mina uppgifter här. Och det du ska tänka på, det mesta ganska självförklarande, men det står Q-Gate SN och sen så står det key. Och det är alltså de nummer som står på kartongen. Nu har du loggat in i det som kallas Q-Garden. Här i Q-Garden kan du göra inställningar. Du kan till exempel välja vilken funktion enheten ska ha. Du kan välja vilken färg som den här lysdioden på sidan ska lysa med. Och du kan göra en del inställningar, till exempel ställa in vilket mailkonto du vill ha, dina Facebook-detaljer och ditt Twitter-konto. Så när du har gjort det, då behöver du egentligen inte datorn mer, utan då kan du logga ut och sen ladda ner mobilappen. Sådär, då har jag tagit bort min dator och jag har laddat ner appen. Och i den här appen så finns det flera olika Q-apps som gör det möjligt att anpassa beteendet för Q-Gate på en rad olika sätt. Som ni ser
så har jag nu installerat en som heter Q-switch. Det är nämligen den som följer med från början. Och Q-switch består av en strömbrytare. Och jag kan även se hur mycket effekt som dras för tillfället. Och som ni ser, 245 watt är ganska mycket. Det är alla lampor jag har runt omkring mig här. Och genom att helt enkelt klicka på strömbrytaren, ja, då blir det mörkt i rummet. Det finns då en rad olika appar att ladda ner i din Q-gate-app. Och de kallas för Q-apps. Och de finns i Q-gates egen App Store. Så jag kan till exempel då gå vidare från den här möjligheten att bara slå av och på elen till Facebook-switchen som gör det möjligt att skriva en Facebook-uppdatering. Så kan jag då slå på kaffebryggaren och samtidigt tala om det på Facebook att nu är kaffet på gång. Och det finns även en annan app som heter Twitter Switch som gör samma sak fast den skickar en Twitter-uppdatering. Så det beror lite grann på vad du själv vill göra. Och det där är ju kanske rena nöjesappar, men det finns en del andra appar som faktiskt är riktigt användbara. Om man till exempel har en äldre släkting hemma så finns det en som heter Q-care. Och med Q-care så är det möjligt att se om dina släktingar har någon form av aktivitet hemma, vilket tyder på att de mår bra. Du kan då mäta aktiviteten med Q-care och du kan då se till exempel om de har tänt lampan, om de har förbrukat el eller om de har rört sig genom att registrera ljud. Om den inte detekterar någon form av aktivitet under en viss tid så talar den om för dig via Facebook, Twitter, e-mail eller sms att någonting inte är som det ska. En annan användbar app är Q-Chalet. Och Q-Chalet, den kan göra en rad olika saker. Den kan till exempel kontrollera värmen när du är hemma respektive borta. Det kan tända och släcka din belysning slumpvis, det kan övervaka temperaturen, det kan registrera både ljus och ljudförändringar inomhus. Om det bullrar eller om någon drar ifrån gardinen, öppnar en dörr, då kommer den registrera det och tala om för dig att någonting inte står rätt till. Den kommer dessutom att kunna logga temperatur, ljus och så vidare över tid så att du kan se hur det står till hemma när du inte är på plats. Du kan då ställa in alla larmnivåer individuellt och du kan till exempel få den att slå av och på mellan vissa olika tider om du vill styra inomhusbelysningen. Eller så kan du styra ett element. Bestämmer du vilken temperatur som den ska ha. Om du använder appen Echo Switch, då slår Q-gate automatiskt av anslutna förbrukare när de står i standby-läge. Det finns också klimatreglerande appar som Q-cooler som gör det möjligt att styra till exempel luftkonditioneringsanläggningen. Det finns möjlighet att göra samma fast med värmen och då heter appen Q-cooler. Heater. Vad det gäller tidur så finns det naturligtvis en app som är som ett vanligt tidur där du kan välja vilka tider du ska slå av och på. Det finns även ett skymningsrelä, det heter Q-dusk, där Q-gate då mäter ljusförändringarna i rummet och slår av eller på en lampa beroende på om det är mörkt eller om det är ljust. Några andra roliga appar är WattQ-meter som gör det möjligt att slå av och på samtidigt som du kan mäta effekten som förbrukas i den enhet som är ansluten här. Använder du den andra appen jag visade nyss som heter Q-switch så kan du även få ett meddelande om någonting som är anslutet till den här helt plötsligt slutar att dra energi. Säg att du har den ansluten till ett kylskåp eller en frys till exempel och skulle det haverera då får du ett meddelande om att nu har den anslutna förbrukaren slutat att konsumera el. Det kan vara ganska praktiskt. Det finns en annan app som heter TV Nanny. TV Nanny ger möjlighet att aktivera det här uttaget en viss tid och den talar även om någon försöker att forcera den här funktionen. Du kan använda för tv-spel eller tv till exempel. Baby Monitor den mäter då ljudförändringar i rummet och märker den att ditt barn skriker till exempel så talar den om det för dig och dessutom så kanske den slår på en lampa. Det här var då några av de appar som finns till Q-gate och till Q-gate-appen och du har alltså möjlighet att när som helst ändra funktion på den här enheten. Alla de här apparna i Q App Store, de är kostnadsfria och det finns också möjlighet att utveckla egna såna här appar om du är intresserad av det. Mer information finns på vår svenska hemsida för Q-gate som heter qgate.se. Den här enheten, den kostar för närvarande 2250 och då ingår det mobilabonnemang som jag pratade om tidigare som kan roama mellan Tele2, Telia och Telenor. Det kommer med ett förinstallerat SIM-kort och all trafik förutom SMS är kostnadsfri. Det som jag verkligen gillar med Q-gate är möjligheterna att
förändra enheten och att få den att göra en massa olika uppgifter. Det är mer än att bara slå av och på genom att skicka sms till den. Det finns en rad intelligenta sätt som man kan kombinera alla olika sensorer. Läs mer på vår hemsida eller beställ den på induohome.com. Tack för att du lyssnade.